Äpple. Jag åt ett färskt rött äpple. Banan. Jag köper en banan till frukost. Apelsin. Hon pressade en apelsin till juice. Druvor. Druvor är goda och söta. Jordgubbe. Vi plockade jordgubbar på sommaren. Ananas. Ananas är populärt i fruktsallader. Melon. Melon är uppfriskande på varma dagar. Persika. Persikor är mjuka och saftiga. Päron. Päron mognar på hösten. Körsbär. Körsbär passar bra i pajer. Kiwi. Kiwi innehåller mycket C-vitamin. Citron. Citron ger en sur smak till maten. Blåbär. Blåbär växer i skogen. Hallon. Hallon är perfekta i sylt. Plommon. Plommon är söta och saftiga. Mango. Mango kommer från tropiska länder. Avokado. Avokado används ofta i sallader. Kokosnöt. Kokosnöt har hårt skal. Granatäpple. Granatäpple innehåller många frön. Grapefrukt. Grapefrukt kan vara bitter men nyttig. Potatis. Jag älskar krispiga potatischips. Morot. Morötter är bra för synen. Tomat. Tomater passar perfekt i sallader. Gurka. Jag skär gurkan i tunna skivor. Lök. Löken blir gul när den steks. Paprika. Röd paprika är söt och saftig. Broccoli. Broccoli innehåller mycket vitamin C. Spenat. Spenat gör mig stark som Poppe. Sötpotatis. Sötpotatis bakar jag i ugnen. Zucchini. Zucchini är lätt att grilla. Aubergine. Aubergine används i moussaka. Blomkål. Blomkål kan doppas i hummus. Rödbeta. Rödbetssallad är populär i Sverige. Majs. Majs smakar sommar på tungan. Rödlök. Röd lök ger färg till maträtterna. Vitlök. Vitlök ger doft till pastan. Gröna bönor. Gröna bönor kokar jag i salt vatten. Sparris. Sparris äter man med fingrarna. Rosenkål. Rosenkål är små men nyttiga. Isbergssallad. Isbergssallad är perfekt i wraps. Rucola. Rucola har en pepprig smak. Champinjon. Champinjoner steker jag i smör. Palsternacka. Palsternacka gör soppan krämig. Kronärtskocka. Kronärtskocka är en delikatess. Grönkål. Grönkål är en supermat. Endiv. Endiv är bitter men nyttig. Kålrot. Kålrot används i traditionella rätter.
Fänkål. Fänkål ger en unik smak till fisken.